Söndagen den 22 augusti 2021. Jag heter Lea Danius. Jag är 21 år gammal. Jag är född den 13 augusti 2000 på Santa Monicas sjukhus i Los Angeles. När jag skulle födas var det också svag att jag inte kunde pressa mig ut. Därför fick de göra ett kejsarsnitt. Då jag kom ut var det mycket svag. Läkarna förstod inte vad det var för fel på mig och testade mig för olika diagnoser. Min muskelsvaghet gjorde att jag inte kunde suga från min mammas bröst. Och jag kunde inte heller andas ordentligt. Det blev sondmatning och kuvös. Efter det var jag kapabel till att äta och andas ordentligt. Det gick bra. Och jag fick komma hem till lägenheten i Los Angeles där mina föräldrar bodde. Då var det 3 månader. Den 13 december samma dag, jag skulle fylla 4 månader, kom in till Sverige där jag välkomnades med en enorm kärlek från min släkt. Det hade inte fötts något barn på länge. Jag var den första pojken på lång tid. När jag var 7 månader satt jag och mina föräldrar i väntrummet på Astrid Lindgrens barnsjukhus. Min mamma satt och tittade olika broschyrer om funktionsnedsättningar och handikapp. Men när hon tittade igenom broschyrerna förstod hon hur svårt drabbade barn var. Vilket fick henne att börja gråta. Det stod att personen med funktionsnedsättning saknade en funktion. Därför började hon gråta. Diagnosen som hon läste om stämde på mig. Så jag fick lämna ett DNA-prov. Och efter några dagar ringde doktorn upp och sa att jag hade Prader-Willi-syndrom. Min mamma satt i vardagsrummet och blev alldeles kall inombords. Hon visste inte vad hon skulle tro eftersom det var så många symptom. Både små och stora. Syndromet beror på en kromosomavvikelse på kromosom 15. En är inte orsaken till varför symptomen uppstår känd. I fall som medför syndromet muskelsvaghet vilket leder till ätsvårigheter. Mellan 1 och 3 år märker man av att så många barn medför att de inte har någon mättnadskänsla. Alla medför har också ett lägre kaloribok. Många av dem som har PVS har bara 50-60% av en normal människas kaloribok. Det finns också de som har 80-90% av en normal människas kaloribehov. Om ett PVS-barn skulle få äta mycket det ville skulle barnet öka vikt eftersom kaloribehovet är så lågt. Detta kan leda till diabetes typ 2 vilket man kan dö av. På grund av det låga kaloribehovet måste alla undvika söt och fet mat. Även jag måste undvika det. Många är inte normalbegåvade, vilket innebär att de måste gå i särskola. Men jag är normalbegåvad. Svårighet med fingermotorik och praktiska ämnen på grund av muskelsvagheten är också mycket vanligt. Många har också dyslexiska drag, vilket jag också har. Man har också psykisk funktionsnedsättning. Tiden gick och man märkte inte av några stora problem med mättnadskänslan. Min mättnadskänsla är stark. Den är bara 20% lägre än andra barn i min ålder. Mitt syndrom är en del av mitt dagliga liv eftersom man måste tänka på min egen hälsa varje dag. I skolan hade jag det alltid tufft. Jag tänker bland annat långsammare än andra barn i min ålder vilket gör att det är längre tid för mig att göra mitt skolarbete. Jag blir lätt mycket trött och tappar koncentrationen. Idag finns mycket kvar att göra för att förbättra samhället för barn med funktionsnedsättningar och utvecklingsstörningar. Det krävs också mer pengar till forskning om funktionsnedsättningar och utvecklingsstörningar. Än idag känner vi fortfarande inte till orsaken till många funktionsnedsättningar och utvecklingsstörningar. Men vi ska inte vara oroliga och känna oss ledsna för det finns forskare som kommer på mediciner som kan avhjälpa många av symptomen eller till och med laga genetiska skador. Samtidigt som man blivit äldre har jag börjat ställa frågor till mig själv. Till exempel, vad är viktigt att tänka på när det gäller funktionsnedsättningar och utvecklingsstörningar? När det gäller funktionsnedsättningar och utvecklingsstörningar ser jag det som att det finns variationer inom varje funktionsnedsättning och utvecklingsstörning. Och att egentligen alla människor är funktionsvarierade. Det handlar om att det är också viktigt att komma ihåg. Att det inte är onormalt att ha en funktionsnedsättning. För det är något som ligger i den mänskliga artens natur. Att det finns stora individuella variationer. Det är därför normalt att ha en funktionsnedsättning. Den värderingen är precis lika viktig som att alla människor är lika värda. Ett bra sätt att motbevisa tillhörande påstånd om funktionsnedsättningar och utvecklingsstörningar. Är att bidra till forskning och folkbildning. Det kan man göra genom att skänka pengar. Till PVS, till forskningen.
Så skänk pengar till exempelvis BVS-rummet. Tack så mycket.